كاميرا. فاك دا اري فحيل تروب نشط. فاك داي برور ار دي كاميرا مان. Jag skulle vilja klaga på min granne för han är rasist. Han spelar ingen musik där han borde vara tyst. Men tystnaden den skrämmer mig. Jag vet att snart så smäller det. Han gick omkring och hotade med ett gevär när jag såg han sist. Jag vill skruva upp mitt disco till max i natt. Med Bob Marley, Fela Kuti och massa gangsterrap. Han kallar det för negertramp och chansen att han vill komma över och ta ett granne till granne. Snacka överhäng. Men föga lockande musiken. Jag fattar inte, folk försöker stoppa den. Men de kan stoppa upp över förmyndigar. Attityden är röven när jag skruvar upp musiken lite. Brysham, brysham, brysham. Tjejma till Negi från Abonklaget. Jag dansar till MG, de hamrar på dörrar och säger i alla dagar. Icke hoppen är min business. Hopp med mig, visst du snakar pe- Jag snackar om perser. Om perser, ja, de också, men de... Som ofte så sier de sier veldig mye sånne... Ja, du snakker om kuldre da. Ja, fra Argentina og veldig mye sånne ting da. Men kuldre går for liksom italienere, spanjoler og sånne ting da. Og så eneste de... Så de kan ha to ord på spansk liksom. Når folk spør å si å snakke spansk eller italiensk. Det tror jeg. Jeg spiser pasta. Så sånn her. Jente, kom, sitte her. Ja. För den här basen den gör små stenar bär. Den här basen den tänger igenom ben och märg. Och jag är ledsen om jag är till ett besvär.